Ja, Mann. Ja, das ist gut. They call him John. The Ace Man. Lennon. Yes. Det är så här resa, man. Det blir mycket bättre än vad det hade blivit om man hade kastat den så här. It's a birdie! Second birdie in a row! Seagull! Do something! First drive of today. Can I make it? Can I make it? Yes! Yes, good, he can. Good start! Ligger inte något vatten där? Ah, öl! Beer. One more. Ooh. Loads of beer. Here you go. Take two. Wet ones. Tack. Fantastic with beer. Yeah. Han är klar att säga också. Oj, oj, oj. Rätt ut. What is this? This what? Nervous project. This project. Jag är jättenöjd.